Välkommen till Morningstar. Har du tänkt på ibland att man kan ha bekymmer och problem och massa grejer som är tunga att bära på? Då står det i Bibeln så här: kasta era bördor på mig, säger Jesus. Jag såg en båt här. Här är en båt, jag är nere vid vattnet här. Och titta här vad den här båten har för last att släpa runt på. En massa gamla dåliga brädor och grenar och skräp. Om jag var den ägaren till den här båten skulle jag slänga bort det där på någon tipp någonstans. För det är onödigt att dra på det. Precis, så är det med våra problem också. Vi ska ge dem till Jesus. Han samlar på problem, verkar det som. För han har sagt, kom med era bördor till mig och lär av mig, säger han. Och så hjälper han oss med det som är svårt och vill ha våra problem. Visst är det bra? Han vill göra som den här båten kanske. Dra runt på skräpet. Men det ser inte så roligt ut, va? Men när Jesus har sagt att han vill ha våra problem och våra bördor och det som tynger oss, då ska vi passa på, tycker jag, och ge det till honom. Då blir han glad. Och så blir det lättare. Det är inte så att man kan strunta i problemen, men man kan ge dem till honom, så får han visa hur man ska lösa problemen. Det är bra, tycker jag. Nu ska du få se här. Det är lite dimmigt här idag. Jag filmar ut så får se. Det är jättevackert. Flyger lite fåglar här. Man hör kluckar i vattnet. Och sådär. Visst är det fint? Och så luktar det lite hav. Det gillar jag. Ha en bra dag. Ses imorgon. Hej då!